Då så, då kör vi igen. Välkomna tillbaka. Fick jag på micken nu eller hörs jag bra? Kan bli det mest förvirrade lunch med något nät någonsin, men det blir ju fint. Cyber Zero är med oss. Fina fisken. Och hur är det med mig? Ja, som sagt, jag är lite förvirrad för det är... Det är lite hastigt och lustigt där. Men det ska nog gå bra. Välkomna till lunch med .net. Programmeringsstreamen som sänder live typ varje tisdag 12.05. Med oftast .net-prylar och sådär va. Vi har pysslat mycket med machine learning på sistone för .net-utvecklare. Det kommer vi nog fortsätta med en stund till. Vi har bland annat byggt det här gamet som står och ser förvirrat ut. Men vi har glömt starta det där. Så vi får nog, vi börjar med det va? Ska vi se. Måste ju starta Arne. Här har vi lite grejer. Här har vi det fina GUI:t för botten Arne. Det är väldigt ingenjörs GUI. Ska vi se, Docker kör. Klart att vårt G måste köra i Docker. Vi vill ju integrera det här med Twitch. Så där, nu kan man styra gamet lite där. Men för botten Arne är där och kikar. Och framförallt den här Big Brother som tjuvlyssnar på det jag säger, skriver längst ner och skickar till Arne så ska Arne reagera på det här. Och det funkade. Där blev det ett check. Det är bra att du är med. Yes, sidospår. Det där snickrade vi ju ihop för ett tag sedan. Och det ligger på YouTube. Det är Azure Cognitive Services som lyssnar och... tolkar till text, det jag säger, och så är det Signal R som skickar det till JavaScript-frameworket som styr, som är Arne, alltså Clippy.js. Och så lite ML.net-model på det där som hittar på vad Arne ska göra, som ni ju tränar upp en gång i tiden. Gå in på YouTube och kolla på det. Skitsamma! Förra veckan så byggde vi den här Bitcoin Predictor-grejen i ML.net. Kort och gott så förutspådde vi Bitcoin-kursen baserat på enbart historisk kurs. Så. Vi kom aldrig riktigt i mål med att kolla exakt hur bra den var på det här. Det var mer att vi fick en liten siffra där. Men jag byggde vidare på det här lite så på min kammare under veckan bara för att se vad som hände. Var ni med och kollade förra gången på den här Bitcoin-grejen? Eller har ni sett avsnittet på YouTube eller sådär så att ni vet vad jag pratar om? Eller är ni helt chockade över de här nyheterna? Det var ju som helst en Time Series Prediction-pryl byggd i ML.net baserat på några dygn av... priser på Bitcoin samplat på minuter. Så varje minut har vi ett pris på kursen. Datan, det är inte ens det vi ska göra då, men vi gör det här ändå. Datan ser lite ut så här då. Och datan gjorde vi om så att den visar procent i förändring. Så att om den är ett och över så har kursen gått upp och är den under ett så har den gått ner. Det är procent, ni kan det där. Och så gjorde jag ju då helt enkelt bara, jag testade lite olika värden på de här options som man kan skicka in. Window size är ju hur långt bak i tiden den ska kolla för att basera sin prediction på. Horizon är hur långt fram den ska förutspå. Alltså kort och gott, i det här fallet så är det minuter framåt eftersom datan är samplad på minuter. Och så testade jag lite series length för grejer för att vi hade ingen riktigt bra ordning på det där. Så hittade vi lite roliga grejer och sen så bröt jag ut den och så matade jag den färdigtränade modellen med testdatan. Så vi har alltså tränat upp modellen på de första 2000 minuterna av data. Och sen så har vi 800 minuter med data som den inte har sett. Och då ska vi förutspå om kursen går uppåt eller neråt i nästa minut. Tänk inte gräva för mycket i koden här. Ni fattar idén. Det är inte jättespännande kod så sett. Ska se bara om den skriver ut... vad den skriver ut här egentligen.
Här har vi då, vi får ut Correct Directions som är en, det är den här Horizon. Det är helt enkelt framtida minuter. Så Correct Directions 0 är om en minut, logiskt nog. Det kan där, off by one errors och så vidare. Och om vi ändrar den till 1 och 2 så får vi då 3 minuter framåt. För vi har satt 3 minuters Horizon, vill jag minnas. Forecast Horizon är 3. Kolla där. 3. Så vi kan förutspå 3 minuter framåt. Så vi tar och kör den bara för att se hur det här går. Och det går fort för det är inte så mycket data. Och det är lite konstigt här är att vi får correct direction på 73%. Så i alltså nästan 3/4 av fallen så gissar den helt, eller gissar, så förutspår den helt rätt åt vilket håll kursen kommer gå. Och det här verkar ju som chockerande användbara siffror, va? Nu kan vi bli rika. Men kort och gott så jag tror inte att det här resultatet är jätteanvändbart egentligen. Det är svårt att bygga en tradingbot som tjänar saker på att bara veta vad nästa minut är. Och här har vi dessutom inte mätt hur mycket den tror att kursen går upp eller ner. Vi ska ju gärna tjäna mer än vad det kostar att trade och så vidare. Men det är ändå väldigt intressant att det blev så pass bra prediction på det här tycker jag. Det trodde jag faktiskt inte. Vi kan ju kolla vad den tycker om 2 minuter fram i tiden då. Det är ju lite mer intressant om det kan förutspå 2 minuter framåt. Kan jag tycka. Och det är den här, correct directions. Där är ju första minuten, och tar vi andra minuten. Får vi se vad som händer. Så nu förutspår vi alltså Bitcoin-kursen 2 minuter i framtiden. Och då har vi genast droppat ner till 48,55%. Och nu är det nog lite naturlig variation i och med att vi har så lite data. För det här är ju i princip en coinflip. Så vi är 2 minuter i framtiden så vet modellen i princip ingenting om kursen. Och då är det synd. Men en minut fram vet vi. 2 minuter framåt, odugligt. Kan ju även bara så belysa att 48,55 är precis lika bra eller dåligt som, vad är det, om man går åt andra hållet, 51,45. Det är, om den har, ju mindre information den har, desto närmare 50 ligger det. För det är ju upp eller ner, det är en coinflip. Yes! Men ändå, vi kör den här igen bara för att det var så vackert. 73% accuracy på det här datasättet, på den här testdatan med den här modellen. Med att förutspå Bitcoin-priset en minut fram. Kanske går att använda, vem vet. Nu släpper vi det. Det är inte det jag tänkte att vi skulle göra idag. Så vi hoppar raskt på dagens tema. Och nu tänkte jag att vi ska göra lite mer såna här söta grejer som image object detection. Kort och gott, den ursäkta. Kort och gott så ska vi göra ett program som kan hitta saker i bilder. Det har ju varit ganska spexigt ganska länge, va? Och för det här så finns det ju ganska mycket färdigtränade nät, sådana här neurala nät och grejer som kan det här. För det kräver ganska mycket resurser och ganska stora datamaskiner och ganska stora bilddatasätt för att, och ganska mycket tid för att träna upp sådana här saker så att de faktiskt blir användbara. Så vi tar den färdig. Och det finns ett jättefint, roligt GitHub-repo som heter, jag tror det är ONNX Model Zoo eller något sånt där. Vad hesig var jag då. Härligt. Och här så har vi då lite olika söta färdigtränade ONNX-modeller som de heter. ONNX-modeller är helt enkelt en färdigtränad modell som man kan lyfta in i sin egen lilla pryl och använda sig av. Och jag tänkte att vi tar rygg på Microsoft. De har ju
använt en sån här i ett färdigt sample-projekt. ML.NET har ju ett GitHub-repo som heter Machine Learning Samples med... nu gick jag åt fel håll. Med en gnutta samples. C-sharp kör vi. Getting started räcker väl kanske. Här har vi massa färdiga sample-projekt för machine learning. Så här kan ni ta någonting och applicera på era problem. Så kommer era arbetsgivare kasta pengar på er, va? Och då har vi deep learning object detection. Och då ska vi se om det är några söta bilder här. Tror ni det? Nej. Ah. Sådär någonting. Det kunde, hade jag hoppats att det hade varit. Det kanske var här. Det är ju det som är så spexigt med det här. Mattias Rost är sen och har dessutom bytt användarnamn. Ta om precis allt. Bitcoin prediction, en minut framtiden. Awesome, två minuter framåt, kast. Nu ska vi göra image object detection. Det var allt. Är du med nu eller? Vi ska hitta en söt bild, tänkte jag. Gött att du är med. Kör vi. Ska vi se här. Såna här saker är det vi ska pyssla med idag då. Den ska ta en bild och så ska den hitta om det är en hund eller en cykel eller en bil eller vad det nu kan vara. Och vi ska då helt enkelt stå på axlarna av jättar. För det finns massa färdigtränade sådana här modeller och det ska vi lyfta in. Microsoft har gjort ett sample med det som ser ut så här. I deras GitHub-repo. machinelearning.net/machinelearning-samples. Det den här gör är helt enkelt att den tar in en sån här färdig som heter tinyyolo2model.onnx. YOLO i det här fallet betyder you only look once. Och det är bara någon revolutionerande idé de hade som gjorde att den bara kör en pass genom hela nätet för att få ut resultatet. Så den är snabb, den är gjord för realtidsgrejer. Så den har de använt här. Och Tiny YOLO betyder ju att det är en mindre variant av det. Sen så finns det ju hela YOLO 2 som jag själv har lagt dit. För jag tänker att frågan är om vi kan modda den här koden och använda det stora nätet istället. Eller om jag inte har fattat tillräckligt mycket än. Vi får se, jag har faktiskt ingen aning. Kort och gott så har de gjort en parser för att parsa outputen av det där. Och ett program som kör det här och ritar lite i bilderna. Lite gulligull så. För det vi kör är ju Microsoft ML. ML.NET som Machine Learning Framework för .NET. Sen har de lite fler paket som är Image Analytics och ONNX Transformer. Och de tre är det vi kör för att hålla oss helt inom .NET-världen för det här. Ska vi se om det går att se hur det här funkar. Model Scorer har vi där. Den läser upp bilder från filsystemet och har lite härliga parametrar. Och sen så den laddar in bilder. Den resizar dem. Det är jag osäker på vad den faktiskt behöver göra, men det gör den. Så att det blir rätt storlek för inputen till det här nätet. För den här modellen som är tränad, den är ju tränad på en viss storlek av bilder. Och då är det tråkigt om man skickar fel storlek, va? Sen läser den ut det här så att vi får byte-värden. För den här ONNX-modellen skiter ju i ML.NET, naturligtvis. Så vi behöver ju anpassa vår input-data för att vara rätt format för första lagret i vår modell. Är ni med på vad jag menar då? Vi måste studera den här modellen och så ska vi massera våra ettor och nollor så de passar in i mallen. Sen så kör vi igenom modellen. Och så säger vi
vad som ska hända. Sen tränar han upp det här mot våra bilder. Och efter det här gjort där så är det lite kod för att rita fina söta ramar runt våra objekt. Det blir nog tydligare när vi visar det, va? Så jag tänkte bara lite kort visa hur man kan kolla på det här. Det här är de här modellerna. Och så har jag laddat ner ett program som heter Neutron som gör att man kan kolla. Och kolla på hur den ser ut inuti. Och det här är väl lite överkurs för mig. Men solklart för er antar jag. Då har vi det här. Den tar in ett lager som heter Image som är 416 gånger 416 gånger 3. En tredimensionell matris. Does that make sense? Det kallas för tensor. Det är lite som tre matriser staplade på varandra, kort och gott. Och här har vi en image scaler. Det är därför jag inte helt säker på att man behöver resizea. Men jo, det behöver man nog eftersom den här tar 416 gånger 416. Här är ju storleken på bilden. Det vet jag inte för att det står här, men det står på internet. Ja, vi kan dra upp det här. Har jag tagit bort model zone nu eller? Det var ju lite slarvigt. Så. Här. Men kommer ihåg, Tiny Yulov V2 var vår modell. Vad är det? Input är det där. Och output är det där. Och alltså, här står det hur man ska tolka outputarna. Det kommer vi nog till, tror jag. För våra bitar ramlar in där. Våra pixlar i form av bytes ramlar in där. Sen hittar den på massa saker. Massa bra grejer. Så, där är ett djupt neuralt nät. Så ser de ut. Och sen så spottar de nu så är det här. 125 gånger 13 gånger 13. Och det här är ju bara nuffror. Så här får vi massa decimaltal. I en 125 13 gånger 13 matriser staplade på varandra. Lite så kan man säga. Så då måste man lista ut vad de här siffrorna egentligen betyder. RGB funderar Mattias Rost på om inputen är. Det låter ju faktiskt ganska troligt, eller hur? Tre kanaler av den här storleken. Det skulle jag gissa. För den som är jätteintresserad så finns det andra som har gjort såna här saker som det här är lite baserat på. Här står det mycket mer om detaljerna i det här. Och vilka nuffror som är vad och varför och så vidare och så vidare. Den kan vi ju lägga här för den som är hugad. Det här är ändå fantastiskt spännande att läsa tycker jag. Men det ska vi inte göra nu. Yes, vad var vi? Vi var i våran kod. Så vi masserar om pixlarna, stoppar in dem i modellen, kör modellen och sen så får vi ut någonting spännande. Och det är den här float arrayen som är det som heter grid i modellen. Bara för fun and profit. Här, om ni kommer ihåg. Tjuff. Grid som är den här 125 gånger 13 gånger 13. Den får vi ut som en float array här. Och då måste vi parsa det här efter behag. Och det här är ju helt beroende på hur ONNX-modellen är gjord, va? Så det här är ju det man läser i den här fina artikeln för att lista ut. Men kort sammanfattat så får man ut bounding boxes. Den ritar upp... den delar upp bilden i en hög med olika rutor och sen så testar den om varje ruta i olika format innehåller någonting och så får man ut både rutans koordinater, höjd och bredd samt vad den innehåller samt hur säker modellen är på det. Så där måste man ju se om och det görs här
Ska inte gå in så jättenoga på det just nu. Vi kanske kommer dit sen, vem vet. Så den tar ut alla de här... Den tar den här arrayen med floats. Och så bygger den om det efter vad som står i det här white paperet till bounding boxes, som är ju våra rutor med prylar i. Sen så filtrerar den bort de som är lite tråkiga. Här, threshold. Den behöver minst vara 50% säker på vad rutan innehåller för att den ska ta med den. Annars så kommer den gissa hejvilt. Och för det här så går den igenom varje bild och så ritar den här fina, det här är bara ren programmering då, ritar den söta färgglada rutor runt sakerna i bilden och skriver till konsolen. Ja, vi crash course i object detection med det här ONNX-modellen. Vi kan ju köra den så kanske det blir tydligare. Jag har lagt till lite fler bilder. Titta på dem. Så någonting, va? Ja, vi gör sådär. Sådär. De här fina bilderna ska vi kolla på. Så vi har katter, vi har hundar, vi har surikater, det är de viktiga. En åsna är med på hörnan, bil, lite möbler, lite människor med hundar. Och lite credits till var de här bilderna kommer ifrån, va? Kort och gott. Hälften av dem ungefär kommer från Wikimedia och Wikimedia Commons och resten är från Unsplashed. Right? Så det är bilder man får använda. Det är ju bra, va? Och så kommer den då ramla ut massa bilder här i output. Så, vi tar och kör där så blir det spännande. Så det vi gör är ju helt enkelt ett .NET-program som baseras på en färdigtränad ONNX-modell för att hitta objekt i bilder. Och nu börjar det hända grejer. Nu har den hittat en katt och den är 99% säker på det. Sen hittar den en katt till, men den var bara 75% säker på den. Katt och hund i samma bild, men hunden är den bara 43% säker på, så den kommer nog bli bortfiltrerad, va? Om ni kommer ihåg så är det 50% vi satte den tröskeln på. Sen så hittar den ingenting i den bilden. Och så hittar den en katt med 37% sannolikhet. Det duger ju inte, för den blir nog bortfiltrerad, va? Sen hittar den en ko. Jag kan inte minnas att det fanns någon ko, så det var ju kul. Sen lite bilar och personer och grejer. Och lite fler katter. Lite bord och stolar. Sådär. Och personer, hundar och grejer. Och nu är den färdig. Det är ganska fort, va? Den här Yolo-nätet är gjort för, egentligen är gjort för realtidsdetektering. Det här var väl inte riktigt realtidsvärdigt, va? Men den här ONNX-grejen går att köra på GPU istället för CPU. Det kan jag ju nämna. Det går bara inte just nu i ML.NET, för den är lite hård dependency på CPU-varianten av ONNX-biblioteket. Men enligt ordet på gatan så ska det gå att kompilera sin eget paket av ML.NET, det är open source, och bara byta ut referensen till GPU-varianten. Vi får se om några månader om de har löst det där eller inte, men då ska det nog gå snabbare, va? Och så går nog den här koden att optimera mer. Anyway, nu är det cliffhanger. Vad fick vi för output här nu då? Vi har fått bilder. Vi visar stora, extra stora, va? Ska vi se. Här är vi någonting. Nu är bilden ganska stor. Så vi får zooma lite för att se vad det är den hittat. Här är någon form av djur, tror jag. Och det var en katt. 99% säker. Och det verkar ju rimligt, va? Ja, ML.NET kör alltid bara CPU, frågar Mattias Rost i chatten här. Ja, i ONNX-varianten nu kör den bara CPU. Den har en annan variant när man kör transfer learning från TensorFlow-modeller. Så när vi kör TensorFlow-modeller, då kan vi köra GPU i ML.NET. Så det har de fixat.
Och i alla övriga fall så har jag bara sett CPU-grejer. Den ska vara väldigt snabb på det. Och alla modeller och algoritmer lämpar sig inte för GPU. Men det ligger lite efter på den fronten kan man ju säga. Men hur som helst, TensorFlow-modeller går att köra på GPU. ONN X går bara om du själv kompilerar ditt eget paket. Så det är en dependency som ML.NET har som finns i två varianter. Men det går inte att välja i det färdigkompilerade paketet. Det svarar kanske på frågan. Kort och gott, det funkar men på gränsen. Den här då? Vad var det här för något? Vi letar. Vi borde gjort de här mindre va? En katt! Ja men det var ju bra. Och här har vi... vad kan det här vara? En katt. Och en hund. Ja men så länge så går det ju ganska bra för den här tiny-varianten, eller hur? Vad är det här då? Här är ingenting i den här bilden. Det är uppenbart. Det här lämnar vi lite att önska. Vad är en bildklassificeringsmodell värd om den inte kan detektera surikater? Ingenting, såklart. Så här verkar den hittat någonting på den här surikaten. Så vi ser att det är en surikat. Och vi ser här att det är en katt. 38% säker på att det är en katt. Lämna lite att önska. Och den här åsnan då, vad kan det här vara? Det är en ko. 84% säker på att det här är en ko. Inte helt hundra, men inte helt långt därifrån. Och så vidare och så vidare. Som ni ser så... vissa saker är den bra på. Lite personer hittar den här, lite hundar hittar den här. Och nu tar den bara 5 rutor i varje bild för att annars skulle bli väldigt plottrigt. Så den tar bara de 5 rutorna den är säkrast på i den här filtreringen. Och här har den hittat lite bord och lite stolar och lite sådär va? Det var väl gött. Och här har en hund och en katt. Mycket bra. Det är ändå ganska kul att så här lätt kunna få ut sådana här saker. Så det jag funderar på nu är ju om vi kan byta ut det här lilla tiny-modellen mot den stora modellen. Och få bättre precision och bättre klassificering. Vi kan ju kolla här i den här parsern. Kan vi bara nämna här. Parser. Inte assets. Parser, tack. Så. Här har vi massa inställningar för hur den parsar outputen. Och här har vi våra labels. Så den här lilla YOLO-nätet, det har bara 20 labels. Så det är bara 20 olika objekten kan hitta. Som är de här. Och där är ju inte surikat med. Jag förstår inte hur de kan missa det. Men så är det. Så det är därför det blir just de här. Och nu är ju inte åsna med heller. Men man kunde ju tro att det skulle bli en horse. Men ja. Så är det. Det här stora YOLO-nätet. Det har lite fler. Där var Tiny YOLO. Med det här. Om vi då tar hela YOLO V2, det finns en V3 också, men då börjar de ändra så mycket att det blir krångligt. Det blir inte krångligt här. Nej, men det kan säkert vara bättre att köra trean. Fast då måste man göra om parsen ganska mycket för att nätet ser annorlunda ut. Så här har vi då, var står det någonstans? Jag har med den här 85. Features får vi ut av den här. Och 5 är storlek och position på rutan och 80 är labels då. Så den här har 80 labels och det trodde jag skulle stå här, men det gjorde det inte. Det står i den här full YOLO V2 paper såklart för oss som älskar att läsa white papers. Finns det där? Det är nog fint. Så min idé idag, nu börjar vi komma nära här, är ju att om vi kan ploppa in den här istället, och jag har faktiskt ingen aning.
Och jag inser att vi måste hitta de här labelsarna och det var inte helt lätt vill jag minnas senast jag kollade. De här. Så jag tänker att vi börjar med att duplicera den här parsen så vi ska göra en hel parser. Yolo. Vad ska vi döpa den till då? Full Yolo output parser. Borde ju heta Yolo V2 va? Ja. Och då blir jag ledsen här. Jag är rätt nu. Nej, nu är jag fel fil. Jag var nära. Här då. Får vi döpa om den. Full Yolo V2 output parser. Jag är glad, va? Och då får vi ju se vart den här används någonstans för att kunna byta ut den. Och det är här. Gör så. Och full. Jajamän. Så. Vi har bytt ut den och vi ska ju även peka om så den använder rätt modell. Nu använder ni ju Tiny. Ska vi se vad den är då. Tiny Yolo 2 model.onx. Det måste ju stå någonstans här tänker jag. Så får vi se. Här har vi något. Path combine etc. Model file path. Ja men det låter ju ganska rimligt. Så. Så byter vi ut den till kort och gott. Yolo2.onx. Så nu borde det bli total knas om vi kör den här. För att den här har ju andra storlekar på sina matriser. Va? Eller på sina, heter det tensorer på svenska? Tensors. Någon som vet. Nu kommer de här bli lite mer konstiga. Nu blir det ett flygplan med här. För de här labelsarna är ju fel nu va. Så att det kan bli lite vad som helst. Kan vi medan håller på kan vi kolla här hur det blev. Det här ser inte jättebra ut eller hur? Det är... Den har ritat in konstiga saker. Och det är ju för att vi inte har ändrat på parsen från Tiny till hela. Och då är frågan om vi kan göra det. Eller om vi kommer gå bet. Och det jag är ute efter egentligen är ju att den ska kunna hitta den här surikaten. Den kommer inte kunna veta att det är en surikat just. För det är inte med som label. Av någon besynlig anledning. Men... Den ska ändå hitta att det är någonting. Att det är ett djur av något slag. För då kan vi ändå jobba vidare och börja klassificera vad den hittat med en annan klassificerare. Right. Den kan vi få köra klart där. Det tar ju inte jättelång tid tänker jag. Så det vi ska göra är att ändra parsen. För det jag tänker att min teori är att det måste ha med de här att göra. De här goa siffrorna i konfiguren. Så vi börjar med att snoka i här. Inputen är ju, ser ut att vara samma. 3x416x416. Outputen däremot är 425x13x13. Det var väl inte riktigt samma va? 13x13 är antalet celler i griden som den undersöker bilden i. Den delar upp bilden med det. Varje cell har 425 channels. Det är för att den delar upp bilden i 13x13 rutor. Och för varje ruta så ritar den lite olika former av nya rutor som den kollar innehållet i. För att kunna fånga objekt som är långa och smala och stora och små och så vidare och så vidare. Och hur... Vilka dimensioner de här rutorna är, det är lite hårdkodade, för det har de tränat fram lite smart genom att
någon, jag vet inte om det är någon form av genetisk algoritm eller vad det kan vara, men de har i alla fall hittat vad för nuffror som är bäst. Det är de som är de här anchors här nere. Så det där är helt enkelt de nuffrorna som var bäst. Och det är även de där, tror jag, som gör att vår output blir helt knas just nu. För nu har vi fel anchors. Så det är inte alls så här jag menar. Right? Så då är frågan om vi kan googla fram vilka anchors det är till Yolo V2 model och vilka labels det ska vara. Jag tror att det borde göra tricket. Här är alla de här matematiska finliret som står i papret med hur man omvandlar floatsen i outputen till någonting som går att använda. Någonting som vi förstår. Så det här tror jag inte vi behöver göra så mycket med. Utan jag tror att det är siffrorna i början där. Så den som känner att ens Google Foo är med dem, så utmanar jag er att hitta vilka anchors som hör till Yolo V2-modellen och vilka labels det är. Och gör det innan jag gör det. Kan jag vinna en brödrost? Eller 5 minuter av oändlig kändiskap. Hur som helst, row count och call count, det var ju 13x13 fortfarande. Channel count däremot, som tydligen inte används, det är konstigt. Den var väl 425 i alla fall. Eller var jag ute och cyklade? Vi kan pröva om det är 425. För om vi kollar på Tiny så borde den vara 125. Ja, 125. Så vi ändrade den siffran från 125 till 425. Rutor per cell är fortfarande 5. Box info feature count är fortfarande 5. Det är koordinater för rutan och höjd och bredd och någonting annat som jag inte kommer ihåg. Men den låter bra. Class count var ju 80 i det stora. Right? Cell width och cell height borde vara samma sak. Är inte det här bara... bredden genom... Ja, det är bara bredden och höjden genom antalet rutor, såklart. Så den är ju samma. För det är samma storlek på inputen. Channel stride. Vi har en fråga i kanalen. Om det är köpläge eller säljläge på börsen när jag startar Skynet? Det tänker inte jag avslöja för dig. Det är... Pröva. Och köra den här koden och se vad som händer. Just nu överlag så verkar väl börsen vara lite ledsen. Så... act accordingly. Tillbaks till det här. Anchors. Ska vi hitta de här grejerna då? Nu kommer det bli lite tråkigt. För vi måste googla massa göttigt. Ska vi se. Yolo. 2 anchor values. Nu får ni inte se vad jag googlar. För jag vet inte vad som kommer upp. Stack overflow. Det är spännande va? Vi kan dra igång den här... igen, så vi får någonting härligt att titta på under tiden. Tjuff. Det här är jättetråkigt. Eller kanske lika bra att ni får se vad jag googlar på. Det borde väl vara fine, va? Yolo 2 anchor values, clarify concept, här kanske var något gött, vem vet, det är GitHub i alla fall, det verkar ju bra. Vi ser, oj. Reference.
Det roliga är att de här anchor values står inte i whitepaperet heller. Va? Bra här. Se om vi kan hitta något gött. Nu blir det spännande. Kommer vi lösa det här innan tiden rinner ut? Eller kommer det bli totalt fiasko? Yes, yes, yes. Mjau, mjau, mjau. Är det någon som har byggt någonting? Det verkar ju bra. V2. Mycket bra, mycket bra. Här har du något. Titta. Titta, titta. Max box per image som annorlunda. Det var ju spännande. Raccoon och grejer. Här är något annat. Men det här... vi får hoppas att de här anchors faktiskt stämmer med våra modeller och inte att det här är en custom. Vi prövar. Så. Vi tar och gör så där. Vad är det? Den är så ledsen över. Är det att jag måste ha med de här FN? Ja, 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 mycket bra. Så, och så måste vi ha labels också. Vad har vi för labels? Nu kan de här kan vara helt fel ute. Men det märker vi. Just det! Labels har med datasättet av bilder det är tränat på. Och den heter Coco. Coco labels. The labels. Mycket bra. Ja, där. Och då är frågan vilken av dem det är vi har. Om det är... Det är ju givetvis olika versioner där också. Vi får kolla här. 80 stycken, det låter väl ändå ganska troligt, va? Så här har vi grejer. Och här var 91 den. Nej, men då är det nog den första, va? Så de tar vi. Så. Gör vi det här medan den kör. Det är lite styggt. Vi kan stoppa den. Så. Det här är kul kodning. Det här... Nu önskar ni att jag har lärt mig den här multi-cursor-grejen, va? Det hade varit lite roligare, eller? Det är för att vi ska ha något att göra under den här streamen, eller hur? Kommer ni sakta men säkert se alla labels också? Alltså det här är ju odugligt. Ledsen för det här. Kunde ju förberett. Ah, Jesus. Är det nu jag tappar hela min tittarskara för alltid, eller? Så. Gör vi om det? Kom igen, det blir kul. Jesus, vad håller jag på med? Tänk att jag en gång i tiden hade ett jobb där jag fick betalt mer betalt för min hastighet jag skrev. Det var ingen vidare jobb.
Jag slog företagsrekord, eller vi slog företagsrekord i att säga upp oss. Jag vet inte om du, där är du, nice flat for hat. Du var med på det jobbet när vi satt i Dublin och skrev. Skift och grejer, ja. Ja, nice fluffy hat och en polare till. Vi slog rekord i det företaget och säger upp oss. Vi stack efter första dagen. Det var ingen vidare jobb. Det var lite så att det regnade så att vi var tvungna att inte åka dit. Det var busstrejk också lite sådär. Så att, det var ett sign. Act of God. Så. Nu är jag ledsen över någonting. Nu är jag säkert... Nej. Nej, det är bara att den inte hängde med. Ska vi se, skift allt och piltangenterna för multicursor. Det hade ju varit bättre. Då så, ska vi se om det här funkar eller om jag har spenderat eran timma förgäves. Vad tror ni? Ni kommer ihåg det här fina... Ja, så här såg det ut nyss liksom. Det är odugligt. Ska vi se om det funkar bättre nu, om det är fler grejer vi behöver ändra eller om det här går. Ska vi se. Kör den på här och identifierar objects in images. Lägger den där. Hur blir det om man gör så här? Nice va? Så den. Kan man följa den lite grann så där live? Oj, den kraschade. Ja, ah, det var ju synd. Ja, ah, just det. Just det, just det. Nu en sak... Jaha, hej. En sak till som jag glömde. Det är ju den här... RIP! Det är ju färger på alla labels. Och nu har vi bara 20 färger, så vad ska vi göra då? Vi tar och... gör en fuling och bara... duplicerar den, tänker jag. Så, vi har 20 och nu har vi 40, 60, 80. Så, nu har vi 80 färger. Prövar vi igen. Så, någonting. Ska vi se om det går bättre. Det är inte säkert. Alltså, det är skitsvårt nu att veta om det här blev bättre eller sämre. Eller om vi fortfarande är fel ute. För det är, hur noga ska rutorna vara? För att vi har gjort rätt. Nu har vi i alla fall en katt. Nu verkar ju labelsen stämma bättre. En katt till 94% säkerhet. Sen har vi... katt och en säng. Det var inte illa. Det är ju klart bättre. Innan så lyckades jag väl inte hitta någonting i den bilden va? Sen har vi hundar och katter. Och rutorna ser ju bra ut. Vad är det här? Fick vi en hund på... kolla! Den lyckades både ringa in den och klassificera den som ett djur. Som ni ser, typisk hund, 87%. Så min teori funkar. Som jag givetvis hade prövat på förhand och visste att det skulle gå. För jag, I know things. Nej, men det var ju kul. Annars hade det blivit lite antiklimax idag. Men vi rodde i mål. Jag vet inte. Vad tror ni? Det här verkar ändå... Så nu, det vi har gjort är att vi har tagit det här göttiga machine learning-samplet från Microsoft som använder ONNX-modellen Tiny Yolo 2 för att detektera prylar i bilder. Så bytte vi den till den hela jättestora modellen som kör på CPU. Och moddat lite nuffror som vi snodde från olika ställen på internet och lyckades få bättre detektering. Rost säger i land tror jag. Det trodde även de gamla grekerna att man sa. Så det kan vi köra på. Vi rodde i land. Land är bra. End of process. Ska vi kolla lite närmare på bilderna då? Katten hade vi konstaterat. Ska vi se den här. Om jag kollar. Behöver jag skaffa glasögon igen.
Det här är en katt. Ja, det får vi väl hålla med om. Och där är en säng. Det är det. Det var bättre än jag trodde. Det är kanske användbart. Det är väl godkänt. Nu här konstaterar vi var en hund, va? Precis. Fast det är ju en meerkat. Vad är det här då? Ja, det är också en hund. Den är bara 47% säker på att det är en hund. Så att den vet ju att det är någonting vajsing. Men den har ju ingen label för surikat. Så att det här var väl den som blev bäst. Och det är nice. Åsnan är jag nyfiken på. Blir det en häst eller? Eller är det fortfarande en ko? Mm. Horse! Det var ju bättre. Det var ju närmare i alla fall. Fanns det ju ingen donkey. Så att det får väl vara okej. Och det här är väl samma som innan då antar jag. Det är en truck. De skiljer på trucks och bilar. Truck, car, person. Det är faktiskt en liten person här. Som går där. Det är, undrar om det är den har hittat. Eller om det bara är en slump. Imponerande i sådana fall. Ska vi se. Och här har den hittat grejer. Så ungefär samma som innan tror jag. Och här har vi personer och hundar. Ska vi se. Filtrerar du inte bort under 50% säger fråga Rost. Och det var precis det jag sa att vi gjorde. Det är ju en spännande fråga faktiskt. Don't mention the war, kanske. Där var väl det, scoren här. Ska vi kolla, försöka dechiffrera den här grejen lite bättre då? Var det här? Nej, det var ju inte här. Det var bounding. Det var ju nu parsaren såklart. Ska vi se. Nej, det är nog e-program, kanske. Nu är det spännande. Se mig virra omkring i koden. Här har vi en threshold på 50%. Helt rätt. Vad är det den gör då? Det kan vara att jag killgissar lite för det där. Tanken är att ni inte ska märka sånt. Float threshold. Och den används i... Där, intersection over union. Just det. Det var nog... jag bara ljög för det förut. Det är inte träffsäkerheten den thresholden säger. Utan det är hur mycket rutorna får överlappa för att den ska detektera två olika saker. Som i... Ja, det här fallet är väl tydligt. Att den rutorna har ju viss överlapp, men den... Får inte överlappa för mycket, för annars hade vi fått jättemånga person runt den här med lite skillnad på hur rutan är. Men rutan hade varit lite nästan över varandra, va? Så det var det som den 50% handlade om. Intersection over union. Om jag inte ljuger för er igen. Det får ni aldrig veta om ni inte går in och kollar själva. Men någonstans så har vi den här filtret också. Det den gör är nog nu är vi ute och killgissar ordentligt här, men jag tror det är någonstans där vid den. Någonstans returnerar den bara ett visst antal. Eller om det är helt enkelt i våra configs. Det kan vara att det är inbyggt i hela nätet. Det är inte den. Nej, jag är helt ute och snurrar någonstans. Men någonstans är det att den filtrerar bort. Den tar bara de rutorna som har högst
x antal rutor som tar högst. Den gör inte fler predictions än så. Och jag tror det var 5 stycken, vi får se. 4, 5, där har vi 5 rutor, va? Här har vi 5 rutor. Och så vidare och så vidare. Yes! Ni får hålla till godo med det där. Och gräva vidare själv i YOLO. YOLO-modellen. Så! Det var det för idag. Så det vi gjorde idag var att vi kollade resultatet på förra veckans Bitcoin prediction. Vilket var förbluffande 73% rätt prediction nästa minut och nere på coinflip 2 minuter fram. Klart bättre än vad jag trodde. Sen så gjorde vi den här härliga image object detection historien och så bytte vi till en annan jättefin ONNX-modell och väldigt enkelt bara modda det där. Så fick vi klart bättre resultat i object detection. Så det enda poängen med de här grejerna är ju lite att det är för oss som är utvecklare och inte oss som är datavetenskapsmän att vi ska kunna använda resultatet av alla de här grejerna och göra konkreta tillämpningar väldigt lätt i, och med ML.net så är det ju i .net givetvis. Så i våra befintliga .net-program så kan vi lyfta in de här grejerna ganska enkelt och få väldigt, väldigt häftiga resultat som inte var möjliga för bara några år sedan. Så det är coolt, tycker jag. Men nu är klockan över 1, så jag tänker att vi får runda av för idag. Tack för att ni kollade den här gången också. Och så får ni ha det så gött.